Hey, Mama. Hey. Mama, how do you start? Other bro. Yeah. Other throat. You there to scotch your mare? Du visst inte om man kan göra. Mamma gunga i den andra. Mamma gunga i den andra. Är det hästen, Asha? Nej, det här är elefant. Är det elefant? Nej, det där är en häst. Bakom dig. Den är stora, du kan inte klättra upp där. Men gå försiktigt, annars du kan ramla. Kissa, du får kissa på gräset. Kom. Du får komma hit. Kom hit. Kom hit.